Reformationen. Vem var Martin Luther? Mellan vilka år levde Martin Luther? Detta får ni ta och googla. Vad var det som gjorde Martin Luther så upprörd? Vad är avlatsbrev? Varför ville påven bannlysa Martin Luther? Vad innebär en bannlysning? Vad var Martin Luthers svar på bannlysningen? Hur tror ni det kristna Europa såg på Martin Luthers sätt att på olika sätt trotsa påven? Hur kunde den lära som Martin Luther stod för spridas snabbt i Europa? Tyskland bestod på 1500-talet av en mängd furstendömen av olika storlekar. Googla och se på en karta. Martin Luther var nu bannlyst, men hur kunde det vara så att han fick skydd av vissa av de här furstarna? Varför kunde Martin Luther inte kalla sig för katolik? Läs stycket om Bibeln, den enda källan till sanning. Var kom hans trosinriktning till att kallas? Hur tolkade bönderna Martin Luther? Och hur ställde sig Martin Luther till böndernas agerande? Hur motiverade han sitt ställningstagande? Varför tror ni att många furstar ville ansluta sig till Luthers lära? Det som anslöt sig till Luthers lära var furstar i norra Tyskland, Danmark och Sverige. Varför var det så? Vad kan det geografiska avståndet i påven haft för betydelse? Se kartan sidan 114. Vilka var de reformerta? Det finns ett talesätt som heter att Luther sitter på axeln. Det används för att beskriva människor som gör sin plikt och är viljestarka och inte hänfaller till njutningar. På vilket sätt är detta talesätt felaktigt? Varför kom kalvinister att värdera flit och skötsamhet högt? Vad tror ni detta fick för ekonomiska konsekvenser? Vad var motreformationen? Vilka var jesuitorden? Vad beslöts vid freden i Augsburg 1555? Under rubriken 30-åriga kriget, tredje raden, står det motreformationen göt också olja på elden. Vad innebär detta uttryck? Vad innebär uttrycket i detta sammanhang? Mellan vilka år varade det 30-åriga kriget? Den tändande gnistan kom i maj 1618 och kallas för defenestreringen i Prag. Vad var det som hände och varför? Kolla i boken och googla. 30-åriga kriget började som ett religionskrig och ett inbördeskrig, men utvecklades till en internationell konflikt. Hur kunde det komma sig att Frankrike och Sverige blev bundsförvanter? Varför är detta anmärkningsvärt? Vad innebär den västfaliska freden för Sverige? Titta på en karta som föreställer Europa 1648. I vilka av dagens länder har Sverige landområden?